tagit sig till Ullevi trots att det regnade ganska ihärdigt. Där tappade man väl ett par tusen åskådare. Det var gästerna Gais som fick en drömstart på det här derbyt. För redan efter 6 minuter så gör man 1-0. Ejulfyr Hedinsson slår till. Det är faktiskt hans andra mål för säsongen. Passningen inkommer från Lundén. Vi ser på reprisen så touchade ju hans isländska landsman Sigurdsson och ställer dansken Christiansen lite grann. Gjorde ett mål förra säsongen och det gäller ju att slå till vid rätt tillfälle. Gais saknade ju ett par viktiga kuggar i Pashi, så där glad. Andra halvleken nu och Gais kvitterar och det är Ejulfyr Hedinsson som dyker upp i den bortre stolpen. Fredrik Lundgren gör ett strålande arbete på Wanderssons frispark som nickar ner den där mot islänningen som gör sitt fjärde mål för säsongen. Och man har varit väldigt starka på fasta situationer den senaste perioden i Gais. Mycket av det ska krediteras till Benny Lennartsson som kom in och hjälpte Alexander Axel. Ullevi länge mållöst mellan Gais och IFK Göteborg. Men här kommer Erik Basson Beng i kamp med flera IFK-spelare. Så spelar han fram till Erik Johansson. Ett riktigt Erik-anfall. Basson Beng till Johansson. Erik Johanssons första mål i Gais-tröjan innebär att Gais har tagit ledningen med 1-0 i den 79:e minuten mot IFK Göteborg. Där så kom Gais tillbaka och i den 63:e minuten frispark ifrån vänster Jonas Lindberg. Och på ren vilja och urkraft kommer Björn Andersson upp och nickar in kvitteringen för Gais. Mycket bra häng av Björn Andersson och perfekt. Men Mattias Larsson får även han en målchans. Per Johansson spelar fram. Här kommer Larsson när Bengt Andersson täcker skottet för tjänstfull. I Göteborg, en man mindre, 1-0-ledning. En minut kvar av ordinarie matchtid. Magnus Gustafsson nickar ner. Och Simon Sjöfors är där och petar in returen. Gais kvitterar till slut. Det kändes rättvist. Det kändes logiskt. Men det var nära att IFK hade vunnit matchen. Trots Nils utvisning. En Gais poäng till ikväll med Berg. Framför mål finns Thomas Jönsson. Perfekt träff eller inte. Ravelli är överspelad. Thomas Jönsson ger Gais ledning med 1-0. Jenny Jönsson som har varit ungdomsproffs i sitt mål och även provspelat för blåvitt. Grönt och vitt inledde genom att ta ledningen redan efter en minut spel. Magnus Gustafsson och Joakim Nåfors stolpe in. Joakim gör sitt första allsvenska mål för sin nya klubb, Gais. Förra året var Joakim Frölundas bästa målskytt i allsvenskan. Det är fortsatt högt tempo och det blir ganska tidigt ett mål igen. Det är Gais igen. Och det är Nåfors i aktion. Snabbt går det. Och mål blir det. Joakim Nåfors gör sitt andra mål, Gais 2-0. Henrik Bogdan ifrån närorten här i Göteborg som kom till Ullevi och kastades rakt in i hetluften. I den 7:e minuten så var det 1-0 till Gais när Marcus Gustafsson spelade snyggt ihop med Mervan Selik. Och så hade Gais tagit ledningen i det här derbyt. Som alltså startade cirka 20 minuter sent på grund av två stycken domarskador. Bojan Pan. Två minuter senare, Ekundi hittar Mervan Selik som inte tvekar. 1-0 till Gais, 9:e minuten. 5 minuter, frispark Gais. Henrik Persson klipper till och gör det rejält. 1-0 till Division 2-laget Gais. Ett blekt IFK Göteborg dominerade visserligen, men